Nummer 14, Johanna och Mikael köper CD-skivor i London. CD-skivorna har färgmarkeringar som kod för priset. Johanna betalar 32 pund för två röda och en blå skiva. Mikael betalar 36. Ska vi titta när det är fråga ändå. Så 36. Betalade 36. Och en röd och tre en röd. Och tre blåa. Så därför att här i Johannas är det två röda och en blå. Så X är röda, Y är blå. Vi skulle i B skulle vi skriva här B. Skulle vi använda dessa? Alltså 2x plus y är lika med 32. Och x plus 3y är lika med 36. Vi skulle använda dessa. Vi ska använda substitution. Ni kanske inte är vana att använda substitution med x. Så jag ska läsa ut x då. Det här är min etta. Oj, förlåt. Det här är min tvåa. Jag skulle skriva på det här sättet också. Så jag ska läsa ut x då. Så jag behöver negativ 3i där. Och negativ 3i. Så har jag x är lika med 36 minus 3i. Ni har inte bara kanske använda. Och jag ska använda som 3. Så jag ska använda ettan nu. Därför jag har använt 2an. Så jag måste använda ettan. Så 2x plus y är lika med 32. Det här berättar jag också att det spelar ingen roll vilken vad ni ska lösa ut. Det gör inte så stor skillnad. Nej, det gör ingen skillnad alls. Så 2 multiplicerar med det tillfälliga värdet för x. Alltså 36 minus 3y plus y är lika med 32. Ni kan naturligtvis också lösa den med addition om ni vill. Additionsmetoden. Men vi gör inte det. Jag gör inte här i alla fall. 72 minus 6y plus y är lika med 32. Så har jag negativ 5y är lika med. Det här är negativ 72 där. Och negativ 72 där också. Så har jag negativ 40. Så y skulle kosta min dividerad negativ 5. Jag slarvar lite där. 5. Så skulle kosta, vad händer? Jag gör så här. 8 pund. Så. Här man är klart med y. Det y är det blåa. Så kan jag lösa den här. Så jag ska använda trean här. Så x är lika med 36 minus 3 gånger 8. 3x är lika med 36 minus 24. Så x är lika med 12. Pund. Så i B, jag är rätt svar i B. Jag ska använda en annan färg så att ni ser. Här där nere. B. Jag skulle skriva här. X som kostar 12 pund. Och Y, alltså den blå skivor som kostar 8.